Det är dags att se på lättficken. Nu är bara fäste med tejp. Lite förstärkning här. Jag har tejpat den här. Så, gjort upp lite linjer här. Så att den runda lattan får plats. Jag får liksom... Lättfickan är 100 mm tjock, men jag styr den bara kanske 95 eller någonting sånt, så att det blir en liten bula. Så är det. Spännande. Ja, sista lattfickan. Varför göra nya saker när man kan ta de gamla lattfickorna? Två av de gamla var tillräckligt långa, så det var liksom bara till att sprätta upp, flytta dem, så att smäcker vi på dem här. Kostar inte mycket, men antal timmar. Men jag tar inget i hand på loppet.